Nu är han tillbaka. Efter mer än tio år står Enrique Iglesias på scen. i Sverige. Den 3 maj uppträder stjärnan i Globen. och Nu berättar han att han är spänd inför att spela sin nya musik. Iglesias har flera svenska vänner och har spenderat mycket tid i Stockholm. Sångaren vill inte avslöja allt för mycket om vilka kända svenskar han umgås med, men bland namnen finns Max Martin och Anders Bagge. För Expressen berättar Iglesias om ett av sina roligaste minnen med idoljurymedlemmen- vid ett tillfälle gömde han hundbajs i Bagges bil, vilket gjorde att den började lukta illa. För att hämnas la Anders baggen en köttbit under sätet i Henrike Iglesias bil och det tog flera månader innan stjärnan listade ut vad det var som stank. Fram tills upplösningen var han tvungen att köra med fönstren öppna för att vädra ut lukten. Men idag är han och Anders goda vänner. Iglesias säger också att han haft flera vilda kvällar i Stockholm men det vill han inte prata om. Han har nämligen skrivit under ett tystnadsavtal med sina vänner.